Då är det öldags igen då på Kullerbergs YouTube-kanal, ölkanalen för ölnördar. Vi har nått från Vreta Klosterbryggeri. Och den här heter Vreta Kloster, Vreta Kloster Trippel. Och den kommer in på 9,6%. 9,2%. Och Vreta Kloster, det verkar vara ett jävligt trevligt bryggeri måste jag säga. Jag har druckit deras blond ale som var riktigt god. Klostret byggdes på 1100-talet till slutet av 1500-talet. Här bryggde nunnorna sannolikt öl för egen konsumtion. Trevligt. Serveras vid 8-10 grader, bäst före 5/10. Trevligt. Det här är alltså en trippel. Vreta Kloster trippel är något fylligare och fruktigare version av en belgisk trippel. Avslutas med en viss bäska. Trevligt, vi kör igång. Och så har de ju trevliga nunnan därifrån. Då så häller vi upp. Och ser vad den här har att bjuda på. Häller upp sakta. Finns det liksom lite sediment här i botten, så jag kommer försöka få med mig allt det här trevliga. Men vi häller in den efter att vi har kikat klart på den här. Den här ser riktigt trevlig och röd rubinfärgad. Hur ser det ut i kameran? Den ser väl ut som en belgisk dubbel. Men den är lite åt det rödare hållet. Fint, trevligt, lagom med kolsyra. Yes, vi tar och doftar. Fan i mig, de här kan göra belgiska öl alltså. Det här bryggeriet, svenska bryggeriet, kan göra belgisk öl. Väldigt bananigt. Jättebra gäst. Lite aprikoser, halm, väldigt fruktigt, doftar dunder, det doftar som en trevlig belgisk öl. Vi tar en klunk. Skål! Och den smakar dunder. Den smakar dunder! Wow! Ja, nu häller vi i resterande. Det kommer bli jättehazy här. Oj, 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 oj. I med allt bara. Fan. Alltså jag kan säga att det här är en av mina favoriter. Det här bryggeriet är nu en av mina favoritbryggerier på att göra belgiska öl. Jag ska testa allt de har. Som sagt, jättehazy nu. Jättetrevlig skumkrona. Fan i mig, de här gör bra belgiska öl. Jättebananig. Banan, banan, banan. Banankaka, banankrisp, allting är banan. Vi kör. Fan i mig vad gott det här är. Finns en viss booziness, men den är ändå inte boozy. Den är värmande, trevlig banan, likör, booziness typ. Alltså den är inte boozy, men den är värmande och den är god. Vi har massor med belgisk gäst i den här. Den är krämig, den är hazy, den är mild, den är lågbäska, jättefruktig, väldigt bananig, väldigt mycket vete, väldigt mycket havre, jättebra mouthfeel. Jag skulle vilja säga att den är medel, förbi medel i fylligheten, kanske 70% i fylligheten. Lågbäska, finns en del sötma, men inte så här jättesöt. Jag tycker La Trappe, om man har druckit La Trappe, den är sötare och den är mer kemikalisk. Den här, den är mer ren, inte kemikalisk. Den här är riktigt jävla god om man gillar belgisk öl. Jättetrevlig i färgen också. Alltså det här är som en red ale i färgen. Jättetrevligt, gott. De
här jättebra belgisk öl. Helvete vad gott. Ja. Något fylligare och fruktig version av en belgisk trippel. Den här är suverän. Jag kan rekommendera den här till folk som gillar belgisk öl. Jag diggar den här i alla fall. Jag tycker karaktären är rund och fin. Den har lite aprikoser. Den har halm och vete och havre. Men den har väldigt mycket banan precis som den ska. Den är lite kryddig precis som den ska vara. Lite pepprig. Mycket trevlig krydda. Och lite klöver där, alltså koriander. Vreta kloster, trippel. Suverän bryggeri på att göra belgisk öl, måste jag säga. Jag har testat nu deras blond och jag har testat deras trippel. Och jag är övertygad då om att de här kan göra sån här typ av öl. Det här är grejer det. Från Sverige dessutom. Shit. Vad får den i betyg? Det här är jättegod. Helvete vad god. Jag kommer ge den en... Den är söt också. Sötfruktig. Jag kommer ge den en 4,5. Definitivt. En jättebra trippel. Smakar underbart gott. Krämigt, fylligt. Riktigt bra belgisk öl. 4,5. Mycket väl godkänt. Kan rekommendera den här starkt. Det var allt för mig. Nu ska jag ta och njuta av den här framför en trevlig film. Så vi ses. Ha det bra. Så ses vi. Skål.